Veckans minst lyckliga dag är inte måndag, utan tisdag. De flesta av oss skulle nog gissa att måndag är veckans minst lyckliga dag. Och det vet jag. Vi har frågat. Men just på grund av att vi tror att måndag är den minst lyckliga dagen börjar vi gräma oss redan på söndagen för att sen upptäcka att det inte var så illa. Och måndagsångesten gör dessutom att söndagen blir lite mindre lycklig. Istället är vi inte förberedda på tisdagen som kommer dagen efter och att vi fortfarande bara är i början av veckan. Frågar en slumpmässigt utvalda människor på veckans olika dagar hur lyckliga de är, och det har jag gjort, blir svaret oftast lite lägre på tisdagar. Och analyser av miljontals tweets visar att de är mindre positiva och innehåller färre uttryck för lycka just på tisdagar. Tisdagar innehåller just inget alls. Folk har färre associationer till tisdagar än alla andra dagar. Googlar du tisdagar får du färre träffar än för alla andra veckodagar. Läser du en bok är sannolikheten att just dagen tisdag kommer finnas med som allra lägst. Och när folk ska svara vilken veckodag det är idag tar de nästan dubbelt så lång tid på sig att svara på tisdagar. Tisdag är en sjundedel av veckan som går obemärkt förbi. Det blir 1,5 månad på ett år. Eller 1,5 år på ett decennium. Så därför, gör tisdag till spontandagen. Eftersom du ändå inte har så mycket annat för dig på tisdagar passar ju den perfekt för att vara spontan, göra spontana saker och spontant bjuda in någon som ändå inte heller har någonting att göra på en tisdag. Och påminn dig om att måndagen faktiskt inte är så illa. Då slipper du dessutom förstöra söndagen med ditt grämande.